Hola, no. Sí, sí, sí. Bara lite grann då. Vattenrike står han här bakom. Slag. En romersk slag. Kom då. Får du börja inne sen då? Kan du åter få? Du står alldeles helt på löst. Det är bra. Bläströret. Försöker du. Ja, det är roligt.
mycket sällan man kan slå så här direkt. Nu luktar det på en spol. Några som har... Här kommer en. Det tar du, Rory. Lägg och smida ihop den. Ja, det är överlevt. Får jag en liten bit? Jaja, självklart. Och det finns mer att ta ut av, fast det är inte ihop. Ta det en liten bit. Vad härligt.